Vem bryr sig om bubblorna i Ramlösa? Det gör vi. I ett naturligt mineralvatten är bubblorna det enda man får sätta till. Därför är vi så noga. Inte för stora bubblor, då kryllar de i munnen. Inte för små, då tappar man friskheten. När de är precis lagom, då är det Ramlösa. Och inte Ramlösa.